Ja, det är tuffa tider nu. Hög inflation, stigande bolåneräntor gräver djupa hål i hushållens plånböcker. Börsen har fallit med 25-30% och bostadspriserna med 10-15%. Tillgångar på över 1000 miljarder har gått upp i rök. Det är inte konstigt att hushållen deppar och synen på den egna ekonomin är rekordpessimistisk. Och som om det här inte vore nog. Vi tror på fortsatt stigande bolåneräntor och vi tror att det kommer vara fortsatt skakigt på börsen. Det är tuffa tider nu. När vänder det? Ja, vi tror att när det gäller bostadspriserna att det kan börja vända den dag när räntehöjningarna är klara. Och det tror vi att Riksbanken blir i februari. Budskapet till hushållen är att räkna med fortsatt stigande räntor och kanske att räntorna, de rörliga i alla fall, pikar runt 5% vid halvårsskiftet 2023. Det finns de som har väldigt knappa marginaler i hushållen. Hur tänker du att det ska hanteras? Ja, det är ju jättetufft. Ta de här ensamstående med barn, garantipensionärer, arbetslösa, de som lever på sjuk- och aktivitetsersättning, som kanske hade någon hundralapp över förra året och idag kanske ingenting. Jag tror att vi kommer få se åtgärder, finanspolitiska åtgärder med kanske bostadstillägg och bostadsbidrag för att hjälpa och stötta just de här hushållen. Vad händer annars? Ja, att de får väldigt svårt att klara sig. Man ska ha respekt för att vart femte hushåll har inga eller väldigt små marginaler. Och många av dem hade det redan innan pandemin och kriget i Ukraina. Apropå pandemin, hur tycker du att politikerna hanterade den situationen då, ekonomiskt sett? Ja, generellt sett ganska bra. Man har ju satsat sedan pandemin och fram till att den här regeringen tillträdde så har man ju öst ut över 600 miljarder. Så finanspolitiken har varit väldigt expansiv. Precis som vi har haft parallellt med det då, en väldigt expansiv penningpolitik. Innan valet så utlovades det bland annat sänkta drivmedelspriser och en hel del annat som ännu inte har skett. Tror du att det kommer bli av? Ja, jag tror det. Samtidigt ska vi ha lite respekt för att regeringen precis har tillträtt. Samtidigt så kan jag förstå att väljarna kände sig lite vilseledda. Det lovades ju vitt och brett kraftigt sänkta bränslepriser. Men det har vi ju inte sett mycket av. Till sist där, dina tips till de hushåll som kanske behöver spara lite eller behöver tänka på ekonomin nu. Vilka är dina främsta tips till dem? Ja, alltså det finns på samma skäl som hushållen tvingas nu att prioritera hårt på sina utgifter. Är det viktigt också att prioritera sitt sparande? Och då skulle jag säga att det absolut viktigaste sparandet är buffersparandet. Se till att försök och gör allt vad du kan för att se till att du har åtminstone 2-3 månadslöner i en sparbuffert. Det är nummer ett. Har du en sparbuffert med en hög skuldsättning, då tycker jag att du ska prioritera amortering. Men det är klart, har du en låg skuldsättning eller inga lån och har en sparbuffert, ja då kan du prioritera det här långsiktiga sparandet på börsen till exempel. Men då ska du tänka på tre saker. Spara regelbundet, var långsiktig och underskatta inte avgifternas betydelse. Tack så mycket.